Hej. Jag heter Siri och jag har arrangerat en del live, men jag har också varit funkig på ett alldeles fruktansvärt massa live. Och jag har varit alla möjliga typer av funkisar också. Jag har skrivit... Det är också i och för sig. Det är lite det vi ska prata om. Men jag har varit både matfunkis, jag har skrivit roller, jag har hjälpt till med logistik. Så jag har provat lite av allt möjligt. Och det är i den kapaciteten snarare än arrangör så jag kommer vara här idag. Vad heter du? Jag heter Olle. Jag har arrangerat massa live. Har funktionerat på massa live också. Har organiserat funkisar på massa live. Så det är väl lite generella perspektivet jag har. Jag vet hur jag vill bli behandlad som funktionär och jag tror vi har ett ganska bra format för hur vi behandlar våra funktionärer i vår live-organisation. Jag är med i en förening som heter Berättelsefrämjandet som har arrangerat ett par live. De brukar inte klaga efteråt. De brukar ändå säga lova väldigt lite, men vi kommer tillbaka. Ja. Sen är det då vår tredje arrangör, Erland, som får presentera sig själv när han kommer hit. Ska vi se här. Det är du som börjar. Ja, det är jag som börjar. Vad trevligt. Om du tänker att du ska vara funktionär på ett arrangemang så är det jätteviktigt att du inte tackar ja till att göra någonting som du inte från början känner att det här kommer bli kul att göra. För när du väl har sagt ja till att göra någonting, då är det en massa människor som förlitar sig på att du kommer upprätthålla den delen av dealen. Så det spelar ingen roll om det är din bästa kompis som ber dig att snälla, snälla rädda mig. Om du inte känner att det här är någonting som jag brinner för och vill hjälpa till med, säg inte ja. Det är liksom den första regeln, skulle jag säga, som funktionär. Jag tror att vi dyr oss där tills vidare och så skriver vi upp det här. Vi ska nämligen göra en pedagogisk stapel här på vad man ska göra som funktionär och som arrangör. Så kan du få prata lite om vad man ska tänka på som arrangör. Ja, nej men ja. Så, vi har delat upp det här lite i olika punkter. Jag tänkte prata lite om vad vi menar, eller vad som menas med funktionär. Mitt första ansvar som arrangör är ju att tydligt definiera vad just din betydelse av termen funktionär är och sen kommunicera det tydligt till dem du tillfrågar och jobbar. Jag tror det lät som att var en av mina funktionärer springer och åker på här. Ett perspektiv kan vara att enbart folk som hjälper till på arrangemanget är en funktionär. Det är väl den vida bemärkelsen som man använder i scoutläger eller liknande, ja, konserter, festivaler och så. Vi tänker dock använda lite bredare område än så. Det kan även vara folk som hjälper till inför ett live och skriva roller. Det är då viktigt att man är tydlig från arrangörshåll vad det innebär. Det kan vara allting man gör innan ett live startar, det kan vara allting man gör under ett arrangemang och det man gör efter ett arrangemang, efterarbete och liknande. Det är ganska viktigt att området är begränsat så man själv som funktionär vet vad ens ansvarsområde är och vad man kan ta ansvar för och vad ens mandat är inom det ansvaret. Så att man som arrangör för någonting ber en person utföra någonting, är tydlig med vad den personen har för mandat och vilka frågor kan svara på, vilka arbetsuppgifter som gäller och vem den personen ska fråga ifall det rör saker som är utanför det arbetsområdet. Ja, vi har lite bra exempel på bredare definitionen av vad en arrangör kan vara. Som vi tänkte ta exempel på. Men först ska vi presentera Erland. Hej, Erland heter jag. Jag har varit arrangör och funktionär för Ring Live och ett antal större och små scoutarrangemang och har varit funktionär på en del av våra, alltså scouter är de största internationella arrangemang. Och nu kanske jag ska ta mitt som exempel. Gör det. Är nämligen just för att exemplifiera vad som är, vad en funktionärs roll kan vara på ett arrangemang. Och jag och Siri kommer ju exempel från arrangemanget Granen 3. Jag hade två typer av funktionärsuppgifter inför det arrangemanget. Dels var jag
workshopansvarig för en praktisk detalj innan arrangemanget. Och dels så var jag städansvarig på plats, eller en del av de städansvariga på plats. Så då var det en väldigt tids- och platsbunden uppgift och en betydligt friare uppgift som skulle lösas innan arrangemanget var klart. Och det var lite samma för mig. Jag var workshopsansvarig på Grönland 3. Så där sa arrangören i princip: vi vill att du skapar någon typ av övning eller workshop som hjälper våra lajvare att komma in i roll, och du får göra precis vad du vill. Du får ta vilka av dina vänner och bekanta som du vill och knyta dem till dig, och vi kommer inte lägga oss i någonting. Det var ett sätt att göra det. Där fick jag den här friheten. Jag fick det här problemet, löst det. Gör det hur du vill. Den andra uppgiften som jag hade var att vara ställansvarig på plats, och där var det mer bundet, för att där handlade det om ett system som de redan hade satt, och så fick jag uppfylla en funktion där. Och det ska sägas att där på Grönland 3 just fungerade det här väldigt bra. De hade olika grupper av funktionärer som gjorde olika typer av funktionärsuppgifter. Och det var lite olika. En del hade mer frihet, som jag till exempel hade friheten att designa en inrollningsworkshop. Medan Alma till exempel, som var inrollningsfunktionär med mig, fick göra det som vi hade bestämt. Men det var jag som hade sista ordet i hur vi utformade det. Ja, och vi kommer börja nu prata lite om, gå igenom kronologiskt vad processen av att jobba med funktionärer. Och nu, först kommer jag prata lite om vad man, hur det går till när du värvar en funktionär. Och saker att tänka på som arrangör kring det. För det är ju ganska det kan ju vara allting från säga, du Siri, skulle du kunna hoppa in och hålla den här hålla mina kakor under föreläsningen så att vi så är du funktionär under mitt föredrag just nu. Till att ja, Siri, skulle du kunna lösa alla metatekniker och indragningar och saker till det här livet. Och där ska man veta vad det är man vill få ut av funktionären, förstås, är det första steget. Att fråga någon ospecifikt eller fråga den och få det att låta som att nu har jag en väldigt konkret uppgift men sen inte riktigt kunna specificera den, kommer göra vad en okänsla för båda. Så börja med att lista ut vad är det för funktioner, vad kommer behöva för funktionärer på det här arrangemanget. Och där tycker jag att man ska akta sig för att ge ut titlar. Alltså, vi behöver någon med titel. Är ofta en ganska dålig sätt att göra så att säga, specifikationslista när du ska rekrytera funktionärer till ett arrangemang. Istället, vi behöver göra det här, det här och det här. Och de här sakerna vill att någon annan gör. Och sen så hittar man personer som kan göra de sakerna. Och sen tar du din lista, kolla, fundera, vilka människor känner jag eller känner jag till som kan göra de här sakerna. Fråga de människorna specifikt: kan du göra den här uppgiften under de här förutsättningarna? Behöver du någon mer information? Dessutom, självklart så kan det ju finnas arrangemang där man faktiskt inte kan säga. Man kan ha, jag kommer behöva 5 personer som jag kan säga till och köra med på plats. Jag vet inte vad du kommer göra. Din uppgift är att finnas här mellan de här tiderna. Eller din uppgift är att ringa mig en gång i veckan och fråga om jag fortfarande lever. Om liksom stressen har tagit över. Eller liksom bara rycka in där det behövs. Men om du inte kan definiera vad personen ska göra, då ska du inte be den vara funktionär på ett arrangemang. Kort sammanfattat. Bra sammanfattat. Okej, men nu har jag blivit tillfrågad om jag kan hålla i dina kakor. Och jag har sagt ja. Mm. Vad ska jag tänka mer på då? Vi har ju redan pratat lite om det här att jag ska bara tacka om jag tycker att det låter kul som någonting jag brinner för. Men just nu brinner jag för att hålla i dina kakor, så det är okej, jag har tackat ja. Det räcker ju inte bara där. Jag har också ett annat ansvar om jag tackar ja till att vara funktionär. Jag kan nämligen aldrig förvänta mig att jag ska få någonting av arrangörerna som de inte redan från början har sagt att jag ska få. Jag har varit med om den situationen där funktionärer förväntar sig att de ska få komma gratis på livet till exempel. Fast den arrangören aldrig har sagt att de ska få komma gratis på livet, och då blir det väldigt dålig stämning.
Och där är det faktiskt du som funktionär som inte kan förvänta dig att du ska få någonting som du inte redan har blivit lovad. Så det är en sån sak som jag tycker att man ska tänka på. Och det betyder också att du har som ansvar att sätta krav som funktionär. Om jag blir tillfrågad om jag vill stå här och hålla i Erlands kakor, så är det jag som måste säga, fast jag tycker att det här verkar lite som en dålig deal, kan jag åtminstone få äta kakorna också? Så du har som funktionär ett ansvar att se till att du får ut det du vill få ut av att vara funktionär på projektet. Ja. Och håll det du lovar. Håll det jag lovar, precis. Hålla det jag lovar. Och det jag pratade om lite tidigare. Som arrangör då, så har du ju det motsatta ansvaret, ska man kunna säga. Det man kan tänka på också när man ska ägla funktionärer, att det finns lite olika sätt att göra det på. Det är ganska lätt om man har ett stort nätverk och känner många kompisar att Erland, du är inte med och är uttagen här. Du kan väl haka på och stå och vakta parkeringen. Men risken är ju också att det alltid blir Erland som är med och vakta parkeringen. Och så är det vi som gör någonting jämnt. Så man kan tänka på att försöka vidga det nätet och vara mer öppen. Alltid en liten risk att ta in okända människor, men det kan också vara en väldigt stor vinst att öppna sitt arrangörsnät. Antingen genom att fråga helt öppet, okej, vi behöver hjälp till det här arrangemanget. Vilka har lust att hjälpa till? Man får det här och det här. Eller det man också kan göra om man har ett arrangemang som kanske har fåtal platser. Det är helt enkelt att säga att sorry ni är här framme, ni fick inte plats i vårt onda lotteri. Men ni kanske har lust att komma med och vara spelera personer eller hjälpa till på plats mot de här premisserna. Kanske inte behöver betala. Eller ni kanske får reseersättning eller och så vidare. För att då vidga och få in fler folk som man inte känner sig innan. Vilket kan vara en bra idé ifall man fortsätter arrangera sen. Helt enkelt kommunicera vad man kan erbjuda. Och framförallt, lova inget du inte kommer hålla. Lova hellre mindre än vad du kommer ge dem. Vilket vi kommer till. Helt apropå det så har vi en rolig historia. Ja! Nu ska jag berätta en rolig anekdot om hur det är att vara funktionär. Innan det i alla fall. Det här med att som arrangör vara tydlig med vad man förväntar sig och vad som gäller. Ja, det är bra. Vad händer då? Om man som arrangör har varit väldigt tydlig och kommunicerat, det här är vad vi vill ha, och så får man inte det. Det hände mig nu här för ett tag sedan. Jag var funktionär, skrev roller inför ett live. Vi var flera stycken i gruppen som skrev roller. Och 3-4 dagar innan rollerna skulle släppas till deltagarna och castingen skulle påbörjas, visade det sig att 2-3 personer av den här funktionärsgruppen har inte skrivit några roller. Jaha, hur gör vi då? Ja, då är det ju liksom bara för de här stackars arrangörerna att sitta uppe 20 timmar per dygn i 3 dagar för att skriva rollerna. För de måste ju bli skrivna. Och i det här fallet handlade det ju dessutom om bra arrangörer som gjorde det som vi har pratat om. Alltså var tydlig med vad som gällde och som inte krävde mer än vad de från början hade bett om. Så de bad inte ens oss andra rollskrivanter att hjälpa till och skriva fler roller. Utan det var någonting som vi erbjöd själva. Vi kan skriva ett par roller till. Ni skriver ju ändå 15 roller, så då kan vi skriva 3 till var. Men där ser vi vad som händer när man som funktionär inte håller sin del av avtalet helt enkelt. Och det här hade ju inte varit ett problem ifall de här 3 rollskrivanterna hade sagt tidigare än 3 dagar innan rollsläpp att de inte skulle hinna skriva rollerna. Då hade vi kunnat planera om några av oss som kunde skriva, hade hunnit skriva mer, hade kunnat ta på oss fler roller. Men i och med att det inte skedde någon kommunikation så hamnade vi i den här situationen. Som arrangör har du ett visst ansvar för både ditt arrangemang och för de funktionärer du drar in i det hela. Du behöver kommunicera tydligt med vad du behöver hjälp med och vad du kan erbjuda som kompensation för den här hjälpen. Det kan vara smart att lova mindre än vad man sen levererar. Om ni säger att ja, det ni får är komma på plats, ta med egen mat, ni får ingen reseersättning och sen kanske det finns pizza ändå till funktionärerna under arrangemanget, så får man ju glada funktionärer, för de hade inte förväntat sig pizza. Om man gör tvärtom så blir det ganska...
överlag brukar vi försöka se till att hitta hål i budgeten, eller inte hål, motsatsen till utrymme, högar, med pengar som vi kan använda för att göra funktionärer, så för att ge funktionärerna det lilla extra, för att det brukar ge gladare funktionärer. Kommunicera tydligt vilka begränsningar och friheter funktionären har. Okej, ditt uppdrag är att stå här och vakta parkeringen. Jag litar på att du kommer placera bilarna på ett bra sätt. Är det någon som dummar sig så har du mitt fulla förtroende att kasta ut den personen. Är du frågor på det så kan du ringa mig. Så tar jag det därifrån ifall du blir osäker. Tydlig kommunikation. Kom ihåg att det är du som arrangör som är ansvarig för ditt arrangemang. Det är inte funktionärerna som är det. Så det är viktigt med en tydlig kommunikation under tid, eller över tid, med funktionärerna. Få ta tempen på hur arrangemanget mår. Funny story. Ja, precis. Det här med att ge tydliga mandat till delegering. För visst var det den story. Mm. Ja. Jag fick ansvar för att hålla i ett rekvisitotillverkningstillfälle inför ett live. Vi skulle producera en rad dräkter som skulle användas på livet. Och det kommuniceras genom att arrangörerna sa att den här saken behöver lösas, är det någon som kan göra det? Jag sa, visst jag kan göra det, jag har gjort det förut. Sen så hörde jag ingen mer. Så hörde jag fråga dem en månad innan det var liksom så här planerat att det här skulle hända. Vi hade sökt pengar, men vi visste att okay, det här är budgeten, det här är datumet, punkt. Så jag frågade vad exakt är det vi ska göra. Vi måste beställa tyg nu. Och fick inget riktigt svar. Så då började jag liksom räkna på det själv, som så hörde jag mig igen. Liksom, nu har jag tänkt att vi ska göra de här sakerna. Stämmer det? Då fick jag besked. Nej, det var inte riktigt så vi tänkte. Så här ska det vara. Ge en uppskattning på hur mycket tyg du behöver så beställer vi det sen. Så jag satte mig ner, gjorde en sån bedömning, skickade den till dem som skickade beställningen. Fast de gjorde om den. För att de höll inte med om siffrorna som jag hade gjort. De kom fram till, nej, vi behöver faktiskt lite mer av det här och vi ska lägga på det här tyget och sådär. Vilket betyder att alla uppgifter jag hade gjort, förutom det praktiska vara på plats, hade någon annan också gjort. Om arrangören bara hade sagt till exempel antingen bara gjort en tydlig målbild innan, eller gett mig helt fria tyglar, eller sagt, vi vill inte att du tänker, vi vill att du är på plats och visar för folk hur de gör, så hade det funkat jättebra och hade inte lett till någon onödig frustration eller dubbelarbete. Så var inte fallet. Ja, nej precis. Det är ett gott exempel på hur man inte ska göra. Och jag tänker att det handlar väldigt mycket om det här med krav och förväntningar. Både vad du som arrangör har för krav och förväntningar på funktionärerna och vad funktionärerna kan kräva och förvänta sig tillbaka. Och vi har pratat om det redan, att du kan inte som funktionär kräva att få någonting som du inte har blivit lovad. Men där handlar det ju också om att arrangörerna måste vara tydliga med vad som gäller, vad du kan få. Ett exempel på det här är ju att bara du får stå med i slutet på rundan och så applåderar vi för dig. Och så får du cred för att du är bra. Det kan vara fullständigt tillräckligt med betalning, ifall det är det som man har blivit lovad och ingenting annat. Hur som helst så finns det två saker som jag skulle säga att det är liksom minimikravet om du ska ha funktionärer. Det ena är, pepp är den mest viktiga valutan Live Sverige har. Och om du ser till att dina funktionärer är peppade och glada och nöjda så kommer de att arbeta så mycket bättre och de kommer att sprida pepp när du behöver den för att du är ett stressat monster som springer runt på området och inte vet vart du ska ta vägen. En annan väldigt viktig sak är att en väljudd funktionär är en glad funktionär. Och om ni vill undvika att funktionärerna blir arga och eldar upp live, så är det bästa ni kan göra att ge dem mat.
förhoppningsvis på regelbundna tider, men åtminstone någonting. Och jag tror att vi kan göra lite learning by doing nu, eller hur? Ja, precis. Nu är det fika-paus! Det är helt gott med distributionen. Så. Tyvärr har vi inget glutenfritt, men jag tror att de flesta andra... Två sedelar med historier gällande mat på live och hur det delas ut till funktionärer. Jag var ansvarig för säkerhetsdetaljen, säkerhetsansvarig på ett större live i Västsverige för ett par år sedan. Det utspelade sig i rymden. Där ansvariga arrangör tyckte att ja, det här med mat, det betalar ju lajvarna för. Så de får ju, alltså de betalande deltagarna, så de får ju mat då ombord serverat till sig. Och om det blir någonting över av det, ja, men då kan ju de som jobbar med arrangemanget, då kan de ju ta del av det. Och då var vi nog en, kan vi vara en 30 pers ungefär, mellan 20 och 30 pers. Som enkom var där som spelledarpersoner, brandskyddsansvariga, spelledare, allt-i-allo-personer. Ja, ganska stor styrka. Det meddelades illa kvickt till ansvariga arrangörer att är ni totalt helt verklighetsfrånvända, hur tänker ni nu? Och så rekryterades det en kock som stod och såg till att under hela arrangemanget att alla som jobbade med arrangemanget faktiskt fick in sig mat med nybakad äppelpaj och varm mat två gånger om dagen och frukost och så vidare. Jag kan väl säga att utan den detaljen så hade det blivit ett ännu hemskare upplevelse för många. Det hade ju lätt märkts även hos deltagarna när alla arbetare smutit ihjäl. Han har annan sedlar, det står också. Handlar om kaviar. Vi arrangerade ett arrangemang där vi hade en handfull funktionärer som var spelledarpersoner som tog Levergävel en helg som utspelade sig i framtiden. Vi var inte så tydliga med vad som gällde till funktionärerna. Det visade sig också efteråt att vi gick fruktansvärt mycket pengar bak. Det var väl ett av våra första större arrangemang, så vi lärde oss väldigt mycket om hur man både hanterar funktionärer och pengar på detta arrangemang. Vi gav funktionärerna pengar så att de kunde köpa mat, men vi sa liksom inte, vi var inte så tydliga med vad som gällde. Vilket då också innebar att vi efter arrangemanget fiskade upp en hink med 10 stycken tuber med kaviar. Det var vad funktionären tyckte att de behövde. Eller om det var det som var kvar, det var lite oklart. Vad de skulle använda kaffekar till. Men de var ganska nöjda. Jag antar att vi av det kan lära oss att vissa funktionärer vill ha kaviar, andra vill ha energidryck. Och det här är min egen lilla inforuta. Matfunkisar, ge dem energidryck. Det är viktigt för matfunkisar, de sover i snitt 5-6 timmar om de har tur och äter väldigt sällan mat. Så om man häller i dem energidryck så håller de längre. Nu ska vi prata lite om hur du kan använda dina funktionärer inför ett live. Och förgöra lite på det. För det är vad vi fram till när vi diskuterade att vi hade lite olika syn. Det har vi rätt tagit upp, men jag får just vad är egentligen funktionärer som. Det är... Skälet till att vi kommer att prata lite extra om det är just för att det är en av de svårare sakerna att göra på ett bra sätt. En funktionär som invandrar i planeringsarbetet är ofta liksom inte i direkt kontakt med arrangemanget eller med funktionärerna, utan det kan gå liksom veckor, månader, ibland år, där det faktiskt inte händer så mycket, men där de ändå förväntas kunna motivera sig att göra det där som de har bett om att göra. Och där det handlar återigen om att ge tydliga instruktioner. Prata om saker som deadlines. Gillar du sådana? De flesta människor gillar inte deadlines. Väldigt många jobbar mycket bättre med sådana. Om man sätter deadlines så är det bra om man följer upp dem. Och om du som arrangör har en funktionär som du har bett jobba inför ditt arrangemang. Till exempel genom att
tillverka rekvisita, skriva roller, korreläsa din hemsida, kontakta deltagare. Det är en underskattad sak att sätta sina funktionärer på att göra. Bara ni två, ring runt alla, kolla att de är på banan. Då måste ni också följa upp dem. Det finns människor som man kan säga, kan du göra det här? Och sen ett halvår senare så är det gjort och ni har inte pratat. Räkna aldrig med att det är en sån människa att jobba med. Även de människorna gillar att få ett samtal någon gång i månaden eller mer ofta, beroende på vad ni har för tidsperspektiv på arrangemanget, och fråga bara, hur går det? Har du resurserna du behöver? Etc. Så vi faller tillbaka på tydlig kommunikation. Förklara målen ni ska uppnå och så vidare. Inom scoutkåren jag representerar, Gränslösa scoutkår, jobbar vi med live-liknande arrangemang. Det handlar om, vi kallar dem äventyr. Det är interaktiva rollspel där deltagarna är sig själva som kliver in i en fiktiv värld. Där funktionärerna, där det i princip bara är funktionärer som så att säga spelar fiktiva roller och är diegetiska. Den typen av arrangemang är ofta ganska funktionärsintensiva, men de måste inte vara det. Vi jobbar väldigt mycket med att se till att göra funktionärerna medskapande och se till att de känner en delaktighet i det de gör. Det är inte alla inom vår bubbla av scoutvärlden som gör så, men det har gett oss väldigt mycket. Till exempel så gör vi det genom att ha öppna planeringsmöten inför arrangemangen, där vi bjuder in alla som har varit intresserade av det, även folk som faktiskt inte kommer med på plats, och benar ut olika segment. Vi jobbar också mycket med att ge till exempel olika tidsmässiga eller rumsmässiga ansvarsindelningar. Till exempel ett helhetsäventyr, så kan fredag kväll vara en arbetsgrupp med någon huvudansvarig, lördag dag kan vara någon annan. Man kan också ha den här svartklubben i skogen ansvarar ni för, och den här ångbåtsbryggan ansvarar ni för. Fördelen med det är att dels man får en mycket större pool av inspiration och idéer och pepp. Man får med folk och kan förvänta sig mycket mer, så att säga, mycket större engagemang och egna liksom, så här, små detaljer som höjer hela upplevelsen. Rätt mycket det vi förväntar oss av live-deltagare. Det är ungefär som man förträffar. Vad det ger för resultat är också att när det finns riktigt bra idéer och en bra organisation, så kan vi göra arrangemang som till exempel, vi hade ett maffiaäventyr med 200 deltagare där vi hade 100 funktionärer som betalade för att vara där. Och det var möjligt för att de kände sig delaktiga. De fick vara med och göra sin bit av det arrangemanget. Och om ni vill ha funktionärer som är engagerade en månad, ett år, whatever, inför ett arrangemang, så vill ni se till att de känner att det är lite grann deras arrangemang. Under själva livet då, vad gör du med dina funktionärer då för att få ut så mycket som möjligt från dem? En viktig sak är att särskilja vilka på liveområdet är funktionärer som deltagarna kan kontakta och få hjälp från, och vilka är vanliga deltagare eller kanske funktionärer som inte är aktiva i tjänst just då. Det finns massa exempel på hur man kan göra det. Man kan ha speciella t-shirts eller mössor eller en presentation där alla som faktiskt kommer att arbeta under livet får hälsa och alla kan se hur de ser ut. Det är också väldigt viktigt att du kommunicerar tydligt vad som gäller för funktionärerna. Om jag kommer som matansvarig på ett live, kan jag förvänta mig att också få tid att livea då? Eller är det så att jag bara kommer vara där för att laga mat? Ifall jag är funktionär som ska arbeta efter livet men som är där och lajvar under livet, är det så att arrangörerna kommer kanske behöva rycka mig åt sidan och be mig lösa någonting i sista sekunden, även om jag egentligen är där som lajvar eller inte? Det är inget problem, så länge funktionären är medveten om att den kanske kommer få bryta sitt live för att hoppa in och lösa problem när de dyker upp. Det är superviktigt att komma ihåg att det är arrangörerna som är ansvariga för livet och livets kvalitet och deltagarnas upplevelse. Det ska aldrig ligga på funktionärerna. Det är samma sak innan också. Om jag
jobbar med att skriva roller till ett live, så ska jag aldrig känna att det hänger på mig att de här rollerna blir bra. Det ska alltid finnas en arrangör som kontrollläser dem och säger det här passar med det vi vill ha. Och samma sak gäller under själva livet. Och för mig är det en väldigt viktig definitionsskillnad. En medarrangör är någon som är medansvarig för kvaliteten. En funktionär är någon som är där för att hjälpa upp arrangörerna, men som inte har något ansvar. Hänger ni med? En viktig distinktion där också, eller sånt hjälpmedel, är att faktiskt utnyttja funktionärerna till att göra det där som man som arrangör inte egentligen har tid med. Det är väldigt lätt att fastna i, om man bara fixar den här lilla grejen, så står man där med en hammare och bygger ett dass när man egentligen har helikopteransvaret för hela arrangemanget och kanske borde vara här borta och lugna upprörda deltagare som det har gått fel för. Det är bättre att ta en funktionär och bygga det där dasset. På samma sätt är det också viktigt att komma ihåg att om du har gett en funktionär ansvar för någonting, ta inte ifrån dem det ansvaret sen. Ifall du har en säkerhetsansvarig funktionär som är där för att den personen är utbildad brandman eller sjuksköterska eller läkare eller whatever, och den personen säger nej, ni kan inte tända en eld nu för då kommer hela skogen brinna upp, då kan du inte som arrangör sen strunta i vad den här personen säger och gå och börja tända eldar överallt hur som helst bara för att du tycker att det blir coolare då. Så kom ihåg att om du har gett ansvar till en funktionär, så ta inte ifrån dem det ifall de inte har misskött sig naturligtvis. En annan sån sak som för mig är väldigt viktig är att du som arrangör, som är ansvarig, är den som är först in och sist ut ifall inte någonting annat har väldigt tydligt kommunicerats innan. Funny story! Jag var en gång matfunktionär på ett live. Och efter att livet var slut så städade vi och gjorde i ordning live-lokalen och så började deltagarna åka iväg och så började arrangörerna åka iväg och jag var upptagen med att svabba köket i golvet, så jag märkte inte riktigt vad som hade hänt förrän jag helt plötsligt stod mitt ute i ingenstans en lördagkväll, så där någon gång vid 12:30 på natten tillsammans med 4 andra funktionärer. Den som var ansvarig för lokalen hade låst och tagit sin bil och åkt hem. Och det gick ingen kollektivtrafik. Och det arrangörerna hade sagt, när jag trodde att det var en av arrangörerna, men det tydligen var alla arrangörerna som hade åkt, var: vi ses på efterfesten sen, då får ni er betalning i öl. Efterfesten låg på andra sidan stan. Så det slutade med att vi helt enkelt tog en taxi hem till mig, alla funktionärer, som vi fick bekosta själva. Det här är ett ganska bra exempel på hur du inte ska göra som arrangör. Utan som arrangör är du ansvarig för att stänga dörren och låsa den efter dig. Samma sak hände även i ett skogslive som vi var funktionärer för. Vill du? Precis. Ja, och det är svensk moralen i den här historien kommer vara: ha en plan. Det var ett live i en skog där vi skulle sköta uppstädningen av ett område. Och då bland annat så skulle en jäkla massa dasstunnor göras av med, och det var löst, de skulle lämnas på tippen som tog emot dem, vi fick betala lite. Så. Någon timme efter live slut så var det någon som kollade upp det här och är tippen verkligen öppen en söndag? Tippen var inte öppen en söndag. Vilket fick resultatet att någon, det vill säga en arrangör hade blivit skadad och kunde inte längre hjälpa till och lösa det här problemet. För att lösa det här och både få hem alla funktionärer och inte lämna ett gäng dasstunnor stående i skogen var vi tvungna att sova över en hel dag extra. Så att vi hade räknat med att komma hem sommarkväll någon gång, fick komma hem någon gång måndag eftermiddag. Och stanna över, förlänga vår vistelse med typ 18 timmar. Så gick det för att arrangörerna inte hade en plan. Ja, så ha en plan och var sist ut om du inte har lovat dina funktionärer dyrt och heligt att de ska få guld och gröna skogar ifall de stannar längre än dig. Ja, efter livet på området kanske? Det är jag, precis.
Går inte det just fram? Precis. Det var vår foreshadowing av precis efterlärmet på området. Det är därför jag är så förvirrad. För att det är därifrån våra roliga berättelser kom. Vi hade flyttat där. Men. Ja. Ja. Jo, när du är ska ta hand om liveområdet efter så behöver du dina funktionärer, typ garanterat. De kommer nog vara typ lika trötta som du och så vidare, men det är särskilt på större relation mycket som ska hända på en gång om man vill komma därifrån. Se till att de vet innan vad det är de ska göra. Typ, efter livet ska vi ses här. Säg inte på plats att det här efterlives debriefen håller på med nu, du får sluta med det för du måste gå och städa. Det är inte en bra grej. Om de vet om det så vet de om det och då kan de ha gått med på det. Men att förvänta sig att funktionärerna ska till exempel hjälpa er med vissa saker och ni inte har sagt det eller inte förklarat hur de ska göra det är bara dåligt. Det är också viktigt att vara tillgänglig som arrangör så att funktionärer kan ställa frågor, meddela ifall det plötsligt är så att deras bil har fått punktering och de måste hitta en annan lösning eller sådana saker. Min story handlar också ganska mycket om att inte ändra på grundpremisserna för en sån här för vad funktionären ska göra. Det vill säga det går inte att plötsligt omgradera en fiktionsfunkis till att men du har fått åka gratis så nu ska du bära bajstunnor. Det är också viktigt att i live där det överhuvudtaget är möjligt fundera på om vi har en stor slutsamling eller en arena där vi kan ge cred och bekräftelseuppmärksamhet till de som engagerar sig för livet, att vi faktiskt gör det. Bara funderar på det. Och kanske tänkt lite innan på vilka det är som ska vara med. Så att det inte är någon som blir glömd. Som har burit alla bastunor. Eller byggt alla hus. Eller så. Det är väldigt pinsamt. Gärna gör konstiga saker när man är live. Var förberedd. Och sen släng. Alltså. Det blir sopor efter live. Och det här är egentligen inte helt relaterat till hur du jobbar med funktionär. Men ha för tusan en plan för vad ni ska göra av allt skräp efter livet. Det är så många som tror att de bara magiskt försvinner för att de inte har sett eller inte behövt göra en plan för det. Eller för att de har haft en funktionär som har löst det åt dem. Jag tror vi kan ha en helt egen programpunkt om det. Ja, det är nästa dag. Ja, det är en framtida grej. Efter livet tar inte slut när andra åkt hem. Det kan finnas arbete att göra i Facebookgruppen eller webbforumet efteråt, svara på kommentarer, mail, ge återbetalningar, kräva in betalningar. Det kan också vara värt att ha en efterfest för sina funktionärer. Och den är inte alltid värd att ha precis efter livet, utan kanske lite senare som en tack-event eller liknande. Se till att visa uppmärksamhet om ni inte kan göra det precis efter. Eller även om ni gör det precis efter arrangemanget. Hör av er igen efter en vecka eller två. Och säg, jag vill bara säga tack för det vi gjorde. Vi uppskattar det jättemycket. Du var viktig för det här arrangemanget. Och det gör man även mot funktionärer som kanske inte varit de mest lysande stjärnorna. För det handlar också om att hålla lite pepp. Och när någon av oss bränner ut en funktionär på ett live så drabbar det ofta hela resten av det. Precis. Och jag har två så här sista punkter som jag vill lyfta fram. Det ena är ibland är det bättre att bara säga nej. Både som funktionär och som arrangör. Som funktionär, känner du att du inte klarar av det ansvarsområdet som du blir tilldelad, säg bara nej. Det finns ingen som kan tvinga dig att göra någonting när du är funktionär. Det är lite det som är perken med att vara funktionär. Att ingen kan tvinga dig att göra någonting. Och som arrangör. Ibland så kanske det är så att en person vill hjälpa till jättemycket. Men inte är rätt person för just det jobbet. Då kan det vara värt att säga nej.
Vi har lite avslutande punkter om går ner arrangörer och funktionärer. Ja. Ska vi spalta upp dem så det är snyggt. Vad snyggt. Precis. Det är då jag ska ha min fusklapp, för att annars kommer jag glömma det. Ja, men det är min fusklapp här. Som arrangör då, kommunicera tydligt vad det är du vill ha hjälp med. Kommunicera tydligt vad dina funktionärer kan förvänta sig som ersättning. Kommunicera tydligt vilken frihet och vilka begränsningar arbetet innebär. Lova inget du inte kan hålla. En mätt funktionär är en glad funktionär, är en bra funktionär. Och som funktionär, när du går med på att jobba för en arrangör, tänk på att inte lova saker som du inte kan hålla. Och se till att du, om du inte kan hålla det du lovar, så se till i tid. Förvänta dig inte att du får något från arrangören som du inte har blivit lovad. Och se till att ställa krav på arrangören. Och där kan ni komma ihåg, det är inte ditt ansvar att rädda livet. Det kan vara så att det visar sig att du är funktionär på ett arrangemang som inte blir så bra. Försök, det är arrangörens problem. Ställ krav på dem. Och det är arrangörens ansvar att du vet vad du ska göra. Ja, frågor på det? Tips från coachen. Som arrangör så är det superbra att ha en funktionär som är ansvarig för din Sanity Count. Det är en underskattad funktionär. Precis. Ha en funktionär som också gärna kan vara ansvarig för resten av funktionärerna. Men någon som inte är utarbetad, har sovit för lite och byggt en medeltida lärby på 3 dygn. Någon som är utvilad, pigg och som kan peka med hela handen och säga nu går du och lägger dig när folk håller på och sånt. Det är bonustips kan man säga. En annan grej som jag har märkt är, som arrangör blir man väldigt lätt helt disconnectad från vart livet befinner sig. Att man går ut och så tänker man så här, shit vad tråkigt alla människor har, det ser svintråkigt ut. Fast det kanske är jättebra. Det kan vara väldigt bra att ha en eller flera funkisar eller spelledare personer som har liksom i uppdrag att så här, komma och rapportera. Så här, hur är det på livet just nu? Så att man inte gör fel val som arrangör, att man får panik och så bara... Som till exempel avbryter livet 2 timmar för utsatt tid för att man tror att alla har jättetråkigt. Det är många deltagares förtret. True story. Ja. Curla inte den arrangör då som funkis. Alltså, är du van vid att göra saker och du ser att du skulle kunna göra mer? Det finns vissa av oss, inga namn nämnda, som är väldigt bra på att liksom göra mer då. Alltså det här, du behöver inte det. Och gör inte det om du inte får en specifik fråga som du med glädje kan tacka ja till. Absolut, jättebra poäng. Och jag tänker att det handlar väldigt mycket om det här som vi har kommit tillbaka till om och om igen. Kommunikation, kommunikation, kommunikation. Det mesta går att lösa om man bara pratar med varandra. I det där exemplet som jag pratade om tidigare, där några av rollskribenterna inte hade skrivit sina roller, där frågade jag arrangörerna upprepade gånger, ska jag hjälpa till med någonting? Ska jag skriva fler roller? Ska jag hjälpa till med någonting? Och arrangörerna var så här, nej, nej, vi ska inte kräva någonting av dig. Nej, nej, vi klarar det här själva. Och sen så, när det var väldigt kort om tid kvar, så kom de ju krypande och bara, snälla, kan du skriva en roll i alla fall? Och det är ju återigen jättedålig kommunikation. Där började det med att funktionärerna inte kommunicerade att de inte tänkte göra det arbete de hade blivit tilldelade. Men i det läget är det ju också arrangörernas ansvar att göra en rimlig riskbedömning. Hur ser situationen ut? Kommer vi kunna klara av att lösa det här själva eller måste vi faktiskt be våra funktionärer om mer hjälp? Och kom ihåg att då hamnar vi i en ny förhandling. Om jag har blivit tilldelad att skriva ett visst antal roller mot att jag får åka gratis på livet och jag sen skriver dubbelt så många roller, då kanske jag har rätt att kräva någonting mer. Det är inte nödvändigtvis så att jag kommer göra det eller att jag kan bli lovad det. Och inte efter. Men i det läget när de säger, kan du göra dubbelt så mycket jobb som det du just har gjort? Det är då jag har som ansvar att uttrycka ifall jag vill ha mer i ersättning eller inte. Jag vill lägga till en sak. Och det är också det här
Lägg inte massa prestige i vilka uppgifter en funktionär gör. Funktionär är någon som hjälper dig genomföra ditt arrangemang. Punkt. Alla uppgifter kan i teorin göras av en funktionär. Jag har sett arrangemang som på ett bra sätt haft funktionärer som haft jobbet av att prata med alla funktionärer och arrangörer och se till att de gör det de ska. Arrangörerna har satt upp, det här är det vi ska göra. Snälla, ring oss någon gång i månaden och bara kolla att vi gör det. De visste med sig att de inte var jättebra på att kommunicera hela tiden och så vidare. Det funkade. Det är någonting som kan ses som en ärkearrangörig uppgift, men det blev en funktionär för att det var typ också det att det handlade om. Så har du någonting som du har svårt för att göra? Eller tycker att det här tar så mycket energi? Eller liksom någon annan är jättepepp på det? Kastar du på en funktionär skulle jag säga. Ja, det är också... jag tänker när man har... Går vi över tiden? Åh oh, nej, förlåt. En sista fråga. Får jag säga en sista grej? Ja, jag tänker att när man har väldigt mycket funktionärer så är det så otroligt viktigt att det är en person som är avsatt att bara hjälpa funktionärerna att göra sitt jobb. Som inte också ska försöka göra annat parallellt med det. För det hinner man inte om man har många funktionärer. Så när det liksom händer mycket och mycket ska hända samtidigt måste det vara en person som alltid står kvar på samma plats och kan svara på alla frågor som funktionärerna har och inte försvinner iväg och gör annat parallellt med det. Det handlar ju om att skala sin organisation. Gör vi ett litet världshuslive med 10 deltagare så kanske det räcker med 2 funkisar som sköter disken. Gör vi någon slags spelkonvent med 500 deltagare så kanske vi behöver 25 och ett par stycken som även tar hand om dem. Då kan man även med fördel som arrangör prata med andra som arrangerat liknande event och be om tips. Ja, men det är så... Då var vi klara med våra visdomsord och dåliga historier.